1364 i matte 1b och 1235 i matte 1c. Ett samhälle insjuknade 3/10 av befolkningen. Influensa. Så 3/10 insjuknade. Influensa. 5/6 av de insjuknade blev sängliggande. Så har vi 5/6 av dem. 5/6. Längre än en vecka. Hur stor andel av befolkningen motsvarande det? Så har vi här då. 3/10 av befolkningen finns som insjuknade. Och 5/6 av den här som blev sjuk. Blev sängliggande igen. Mer än en vecka. Så har vi 3 multiplicerat med 5. Så har vi 5 multiplicerat med 2. Vad har hänt där? Multiplicerat med 2. Den här 10. Sen har vi 3 multiplicerat med 2. Så har vi 3 och 3 blir 1. Så har jag 1 där. Och 1 också där. Så har vi bara en fjärdedel. En fjärdedel av hela befolkningen blev sängliggande längre än en vecka.